som att kärnan säger nej. För jag tänker att jag aldrig mer ska släppa någon som är med. Och du visade mig någonting som jag inte trodde fanns. Någonting som gjorde att du behagligt var försvann. Stora min utbildning och tog mig till den ställe där man gör vad man vill. Men nu var det så kort du tar vid. En gång till, vi var en kille där man får göra så. Thank you.